Hej, jag har nu kommit fram till den 13 november och vi har förflyttat oss ut till Brodalen, närmare bestämt till småbåtshamnen vid Vrångebäck. Som ni säkert har hört så ökar smittspridningen i hela landet och det gör den ju även hos oss. Och det innebär att de skärpta rekommendationerna, de gäller ju fortsatt. Det innebär bland annat att vi ska undvika från att vistas i inomhusmiljöer på sådana platser där det finns människor som du inte träffar dagligen. Det kan då gälla till exempel köpcentrum, museer, även bibliotek har man räknat in, och till exempel gym och badhus. Nödvändiga inköp som man behöver göra i livsmedelsbutiker och apotek är undantagna från de här rekommendationerna. Vi rekommenderas också att avstå från att delta i sådana möten som inte är absolut nödvändiga. Vi ska heller inte delta i idrottstävlingar eller gå på match och inte heller på konserter eller andra föreställningar. När det gäller idrottstävlingar så har man dock undantagit ungdomar som är födda 2005 eller senare. Undvik då också, som man har sagt även i de tidigare rekommendationerna, från att ha fysisk kontakt med människor som du inte träffar dagligen. Där har man också undantagit till exempel besök på vårdcentraler och liknande. Västra Götalandsregionen de rapporterar som att antalet inneliggande patienter på sjuksön de ökar fortsatt, och man har ungefär lika många patienter på sjuksön som man på grund av covid-19 som man hade i april i våras. Skillnaden mot i våras däremot är att det inte är lika många som är inlagda på intensivvårdsavdelningarna. Det är ungefär hälften så många som i våras. Och det ser man som ett tecken på att man har blivit mer kunnig i hur man ska ta hand om patienter som kommer in. Västra Götalandsregionen de säger också att deras tak för antalet provtagningar som man kan analysera och skicka tillbaka svar på, det taket har man nått nu. Och det innebär att man tar emot och analyserar 30 000 provtagningar per vecka och skickar tillbaka svaren till oss som har testat oss. Man jobbar däremot på att undersöka hur man ska kunna öka antalet provtagningar. I vår kommun så rapporterar man i Folkhälsomyndighetens statistik att förra veckan så hade vi 11 nya inrapporterade fall. Och det är ju en ökning jämfört med veckan innan, då vi hade 7 inrapporterade fall. Och veckan innan dess hade vi 3 inrapporterade fall. Så ökningen är rätt så tydlig, även om vi inte har nått några riktigt höga nivåer ännu i vår kommun. Det som är positivt är att vi fortsatt inte har några bekräftade covid-19-fall bland boenden i socialnämndens verksamheter och inte bland brukarna heller. Det har heller inte rapporterats in några nya fall bland personalen i socialtjänstens verksamheter. Däremot så har man många förkylningar, så att personalen utför många egentester för att kontrollera så att man verkligen är frisk innan man går till jobbet. Från utbildningsförvaltningen så säger man att man nu vet att man har några bekräftade covid-19-fall på gymnasieskolan, både bland personal och elever. Det är däremot inte så många så att man har gått över till distansundervisning. Däremot så jobbar man på olika sätt med hur man distanserar sig i lektionslokaler och på raster och sånt. Det är också färre besök på våra bibliotek på grund av risken för smitta då. Ni som följer med Folkhälsomyndighetens pressreleaser i media har säkert uppmärksammat att om en vecka så minskar man ner på öppettidet på krogbesök. Man kommer ju inte att tillåta servering av alkohol efter klockan 10 på kvällarna. Och den regeln den kommer att gälla fortsatt. Man rapporterar också om att det är en ökad smittspridning i stort sett alla regioner i landet.
Socialstyrelsen, de följer upp hur det utvecklar sig inom sjukvården över hela landet. De har också en webbsida där man kan gå in och ta del av information. Socialstyrelsens webbsida www.krisinformation.se. Den information vi har sett bland annat nu, det är att 30% av landets intensivvårdsplatser upptas av patienter med bekräftad covid-19. Vi har ju en ökad smittspridning som ser ut att fortsätta öka i hela landet, men även i våran kommun. Vi måste därför hjälpas åt att dämpa den där smittspridningen så att sjukvården inte överbelastas. Så att vi är väldigt tacksamma för alla er som hjälper till, och det gör vi ju genom att helt enkelt följa de råd och rekommendationer som lämnats ut av Folkhälsomyndigheten. Tack, känner jag.